Oh, du springer ut. Your team has destroyed the wow, vad mycket attacker jag fått av dig. Han dödde mig genom väggen med attacken. Yes, han dör. Jag var fucking... Och jag var 0 sekunder ifrån att detonera dem. Men det var det. Det här är hela deras lag. Kom igen, Nicke! Wow. Fuck, jag dog. Jag blev stannad av Thor och sen kom jävla ulti på mig. Well, vi tog... Kolla på... Oh god. Träffa henne, men jag vet inte varför jag gjorde det ens. Fan, vad vi var. Så det var. Fuck! Åh, Anubis! Såg honom inte ens. Han var så oviktig. Och är fortfarande den här dödad. Fuck you, bitch! Yeah. Jag trodde det var min fucking... Eller de som gjorde på mig. Ja, bara det kom en tur bakom oss. Okej. Det är bara ägarna. Så kan vi äga honom också, fuck me! Lest de retirerar för långt. Jag går och typ junglar lite så jag får upp XP. Ja, och jag ser mig precis den jäveln. Trapp. Ah, fuck me! Har du en heal? En sekund där. Oh oh, fuck me, fuck me, fuck me, fuck me, fuck me, fuck me. Yeah! Varför? Finns där borta där vi är, typ det är den dom. Hinner inte. Oh my god. Ska med henne, först dig. Oh my god, blir du slowad? Okej. Hon slowade min etta, jag vet inte, vad är det? Hon blir skadad i alla fall. Fuck. Varför träffar jag inte? Jag vill inte vista ulti på henne. Och som går vänster. Japp. Titt ut! Vad blir den där fitta? Puff! Jag gankar dem. Okej. Okay. Ja, okej, jag är lite bom här. Blocka dem. Så då är man level 20 då. Niklas. Okej, de går höger. Oh, oh wow, okej, då kommer. Varför tar hon ingen skada? Wow, hon tog ingen skada. Loggorna där också. Okej, dags att springa. Vart då? Där till er. Vart tror de vägen? Jag träffade fucking Akang. Han flyr. Wow. Spräng! Ultimatum! Hur fan lyckas hon med det där? Jag vill inte veta. Om jag attackerar henne och fick jävla dampryck rakt fram. Dina... Vi försöker ta tornet om vi kan. Hur fan skulle lika köra det med det? Mina minis är uppe. Bort med dig, Aukang. Bort med dig, Aukang. Bort med dig, du. Ah, fuck, Thor. Fuck, det var den där jävla... Aukang jagar mig. Nåh. Kör Lena efter dig. Nej. Childen. Låt han komma nära tornet, Felix. That's close enough for you. Där fick den inte vad det var. Nej, jag vill inte döda dem! Men de betyder att döda dem! Nu blev jag en hoppande... Monster! Där. Jag tog en hoppande varg. Jag är en hoppande flickorm. Du är min! Fuck you! Du är mina! Vad fan tycker du?
Va fan? Jag gillar att Aukang är jättedålig. Okej. Nej, jag går fel, jag går. Jag går rätt. Jag går fel. Ja. Vad? Det är blö. Varför är silence ska det länge? Vad tog de? Say my name, say my name. Jag kom på en sak. Köpte feliga skor. Och det är stämme. Jag fick en double kill. Det är dumt. Wow, full KP. Okej, där blev hon. Wow, jag skojar inte mig. Du gör 500 i basic attack. Shut down, motherfucker! Du, jag gjorde, heter det... Weekend Curse på den här.